Ali Farouk. Yes. Hur är livet? Så mycket här bra. Mitt emellan förbedömning och final. Mycket bra. Är det mycket bra? Ja. Faktiskt. Du, har du någon känsla så här efter förbedömningen? Hur det går? Någon känsla? Mm. Det känns jättebra. Mm. Faktiskt. Mm. Jag tycker du såg jättebra. Du vid så in i helskotta. Du är så bred så att det finns ingen... Jag fick putta på varandra. Otroligt bred är du, måste jag säga. Tack. Ja. Är du lika hård som du skulle vilja vara? Ja, jag var det hårdare igår kväll. Men jag fick lite problem med revbenen. Okay. Under natten. Okay. Jag hade svårt att andas. Okay. Det är därför jag kunde inte visa upp mig ordentligt på scenen. Okay. Som jag brukar göra. Är du fortfarande hemma där eller? Ja, lite grann. Okej. Okay. Faktiskt. Ja, okej. Okay. Har du fått någon behandling för det där eller? Nej, men jag åt lite salt. Det börjar släppa lite. Jag tror det är saltet som gör det. Okej. Okay. En sorts kramp? Kramp i revbenet. Ja, okej. Okay. När jag andas det får jag lite ont. Okej. Okay. Ja. Vad tror du om din... resultatet här senare idag? Jag gör min bästa och det är upp till domarna. Mm. Det är de som bestämmer. Mm. Spännande. Det är mycket spännande. Mm. Det är en jättebra klass, minus 8. Det är jävligt fint. Fantastiskt. Fin. Du har dig, du har sprången. Precis. Jag skulle säga att ni två är nog de som står över de andra lite grann. Så har vi Patrik Kastra, Homan Meskat, Robin Persson. Precis. Det är ett riktigt geting. Det är bra, bra fina grabbar. Verkligen. Bra namn. Verkligen. Bra kämpande. Ja, verkligen. Men du, vi håller tummarna för dig, Ali. Tack så mycket. Lycka till. Tack.